Lektion 1. Vårstädning. Hej Anna, har du märkt att våren äntligen är här? Hej John. Ja, jag är så glad att vintern är över. Vädret blir varmare. Absolut. Med vårens ankomst funderar jag på att göra en grundlig vårstädning hemma. Det är en bra idé. Det är alltid uppfriskande att ha ett rent och organiserat vardagsrum. Jag håller med. Jag vill börja med att rensa min garderob. Jag har så många kläder som jag inte har på mig längre. Det är ett bra ställe att börja. Jag föreslår att du går igenom varje objekt och bestämmer om du fortfarande behöver eller vill ha det. Det är vettigt. Jag lägger undan kläderna jag vill donera och skapar mer utrymme för de jag faktiskt bär. Det är ett smart tillvägagångssätt. Medan du är på det kan du också rengöra fönstren för att släppa in mer naturligt ljus. Bra poäng. Jag förbiser ofta att rengöra fönstren, men det kan göra stor skillnad för att lysa upp rummet. Absolut. Och glöm inte att damma möblerna och dammsuga mattorna för att ta bort eventuell ackumulerad smuts. Du har rätt. Jag ska se till att torka av alla ytor ordentligt och rengöra golven ordentligt. En annan uppgift du kan överväga är att organisera dina köksskåp. Det är ett utmärkt tillfälle att bli av med utgångna matvaror. Det är ett bra förslag. Jag kontrollerar alla utgångsdatum och kasserar allt som inte längre är säkert att konsumera. Och kom ihåg att rengöra kylskåpet också. Ta ut alla hyllor och lådor och ge dem en bra skrubba. Jag lägger till det i min checklista. Det är viktigt att hålla kylskåpet rent och förhindra obehaglig lukt. Slutligen, glöm inte utomhusstädning. Sopa uteplatsen, rengör grillen och gör din trädgård redo för plantering. Utmärkt idé. Jag kan inte vänta med att spendera mer tid utomhus, så jag ska se till att städa upp utomhusutrymmena också. Det låter som en omfattande vårstädplan. Lycka till, och jag hoppas att du njuter av ett fräscht och organiserat hem. Tack. Jag uppskattar dina förslag. Jag ser fram emot en ren. Lektion 2. Kreativa hobbyer och sport. Hej Anna, jag har jobbat på ett nytt projekt. Vill du dela med dig av våra skapelser? Hej John. Visst, jag skulle gärna se vad du har jobbat med. Vad har du skapat? Jag har övat på att måla landskap. Här är en bild på en vacker solnedgång jag fångade på duk. Det är imponerande. Färgerna är så levande, och du har verkligen fångat essensen av solnedgången. Tack. Jag tycker att målning är ett bra sätt att koppla av och uttrycka min kreativitet. Vad sägs om dig? Har du några kreativa hobbyer? Definitivt. Jag tycker om att spela gitarr. Det låter mig varva ner och skapa vackra melodier. Det låter fantastiskt. Att spela ett musikinstrument är ett fantastiskt sätt att uttrycka sig. Det är det verkligen. Musik har ett sätt att förmedla känslor som ord ensamma inte kan. Det är ett universellt språk.
Jag kunde inte hålla mig mer. Det är fascinerande hur konst och musik kan ansluta människor från olika kulturer och bakgrunder. Absolut. Det är en kraftfull form av kommunikation som överskrider hinder. På tal om anslutningar, gillar du att spela sport? Ja, det gör jag. Jag är ett stort fotbollsfans. Jag tycker om att både titta på och spela spelet med vänner. Fotboll är en fantastisk sport. Det kräver lagarbete, strategi och fysisk smidighet. Exakt. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och förbättra din koordination och uthållighet. Själv föredrar jag basket. Spelets snabba karaktär håller mig på tårna, och det är mycket roligt. Basket är också jättebra. Det handlar om precision, skytteförmåga och att arbeta tillsammans som ett team. Definitivt. Sport håller oss inte bara fysiskt i form utan lär oss också viktiga livsfärdigheter som disciplin och sportsåskådning. Absolut. De ger också en möjlighet att träffa nya människor och bygga varaktiga vänskap. Det är väldigt sant. Idrott har ett sätt att föra människor samman och främja en känsla av gemenskap. Jag kunde inte hålla mig mer. Oavsett om det är genom kreativa hobbyer eller sport, att delta i aktiviteter vi tycker om är avgörande för vårt välbefinnande. Verkligen. Det är viktigt att ta tid för våra passioner och sysslor, eftersom de ger glädje och uppfyllelse i våra liv. Väl sagt. Låt oss fortsätta att vårda vår kreativitet och hålla oss aktiva genom våra hobbyer och sport. Absolut. Låt oss fortsätta utforska och upptäcka nya sätt att uttrycka oss och hålla oss friska. Jag ser fram emot det. Tack för att du delar. Det har varit inspirerande att höra om dina kreativa hobbyer och kärlek till sport. Lektion 3. Hantera stress. Hej Anna, hur går din dag? Jag märkte att du verkade lite stressad tidigare. Hej John. Ja, jag känner mig lite stressad faktiskt. Det har hänt mycket på sistone. Jag förstår. Stress kan vara överväldigande ibland. Vad har stört dig? Tja, jag har en stor presentation på jobbet imorgon och jag känner mig nervös för det. Jag kan relatera till det. Presentationer kan vara nervtäckande. Kom ihåg att förberedelser är nyckeln. Du har rätt. Jag har jobbat på det, men jag har fortfarande några saker kvar att slutföra. Ta ett djupt andetag och dela upp det i mindre uppgifter. Det hjälper dig att hålla fokus. Det är en bra idé. Jag kommer att prioritera de återstående uppgifterna och ta itu med dem en efter en. Det är viktigt att ta pauser också. Se till att ge dig själv tid att koppla av och ladda. Ja, jag tenderar att glömma det. Jag planerar korta pauser för att göra något jag tycker om, som att ta en promenad. Att gå är ett bra sätt att rensa ditt sinne och minska stress. Det är också bra för din fysiska hälsa. Absolut. Motion är känt för att frigöra endorfiner, vilket kan förbättra humöret och minska stress. På tal om stressminskning, har du försökt öva mindfulness eller meditation?
Det har jag inte, men jag har hört bra saker om dem. Hur införlivar du dem i din rutin? Jag avsätter några minuter varje dag för att sitta tyst och fokusera på andan. Det hjälper mig att centrera mig själv. Det låter enkelt och effektivt. Jag ska ge det ett försök och se om det hjälper mig att slappna av. Det är värt ett försök. Dessutom kan prata med någon om din stress ge värdefullt stöd. Du har rätt. Att dela mina bekymmer med en betrodd vän eller familjemedlem kan hjälpa mig att få perspektiv. Exakt. Ibland, att helt enkelt uttrycka dina känslor och få någon att lyssna kan vara en stor lättnad. Jag uppskattar ditt stöd. Det är tröstande att veta att jag har någon jag kan prata med. Du är välkommen. Kom ihåg att du inte är ensam om detta. Vi upplever alla stress då och då. Tack för att du påminner mig om det. Jag ska göra mitt bästa för att hantera min stress och vara positiv. Det är andan. Ta det ett steg i taget. Och jag tror att du kommer att göra bra i din presentation. Jag uppskattar ditt förtroende för mig. Dina ord uppmuntrar mig att fortsätta driva framåt. Du har det här. Håll fokus. Ta hand om dig själv och glöm inte att fira dina prestationer. Lektion 4. Kommunikationskanaler. Hej Anna. Har du lagt märke till hur kommunikationen har förändrats med ökningen av chatbots och sociala medier? Hej John. Absolut. Chatbots och sociala medier har revolutionerat hur vi ansluter till andra. Det är fascinerande hur chatbots kan ge omedelbara svar och hjälp, vilket gör kommunikationen mer effektiv. Definitivt. De är tillgängliga dygnet runt och kan hantera enkla förfrågningar, vilket frigör mänskliga agenter för mer komplexa frågor. Det är sant. Det är bekvämt att ha snabb tillgång till information och support utan att vänta i långa köer. Sociala medier har också förändrat kommunikationen. Det gör att vi kan få kontakt med människor från hela världen. Absolut. Vi kan dela våra tankar, erfarenheter och foton med bara några klick och nå en bred publik. Och det handlar inte bara om personliga kontakter. Många företag använder sociala medier för att engagera sig med kunder och marknadsföra sina produkter. Du har rätt. Sociala medieplattformar ger ett kraftfullt marknadsföringsverktyg med förmågan att nå en stor kundbas. Plus, sociala medier gör det möjligt för oss att delta i onlinegrupper och delta i diskussioner om olika ämnen av intresse. Det är ett utmärkt sätt att utbyta idéer och lära från olika perspektiv, utöka vår kunskap och förståelse. Det är dock viktigt att vara uppmärksam på den information vi delar och den potentiella inverkan på vår integritet. Absolut. Vi bör alltid vara försiktiga och medvetna om säkerhetsinställningarna och sekretesspolicyn på sociala medieplattformar. En annan aspekt att tänka på är risken för felkommunikation genom skriftliga meddelanden. Det är viktigt att vara tydlig och koncis. Det är sant. Utan fördelen med icke-verbala ledtrådar kan meddelanden misstolkas, vilket leder till missförstånd.
Emojning och GIF kan hjälpa till att lägga till sammanhang och ton i textbaserade konversationer, vilket gör det mer uttrycksfulla. Definitivt. Visuella element kan förbättra vår online-kommunikation och göra den mer engagerande och roligare. Det är också värt att nämna att ansikte-mot-ansikte-kommunikation och telefonsamtal fortfarande har sin plats i att bygga starka relationer. Absolut. Direkt interaktion möjliggör bättre förståelse och förmågan att förmedla känslor mer effektivt. Att balansera användningen av olika kommunikationskanaler är nyckeln till att upprätthålla meningsfulla kontakter i dagens digitala tidsålder. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att anpassa och använda dessa verktyg samtidigt som man värderar traditionella kommunikationsformer. Exakt. Genom att använda chatbots, sociala medier och andra kanaler medvetet kan vi förbättra våra kommunikationsupplevelser. Väl sagt. Låt oss fortsätta att utforska och navigera i dessa kommunikationskanaler för att ansluta och engagera oss effektivt med andra. Absolut. Det är en spännande tid att vara en del av denna digitala era och utnyttja dess potential för meningsfulla interaktioner. Jag ser fram emot det. Tack för att du diskuterade effekterna av chatbots och sociala medier på kommunikation. Lektion 5. Kollektivtrafikäventyr. Hej Anna, har du någonsin rest med kollektivtrafik? Jag hade en intressant upplevelse igår. Hej John. Ja, jag har tagit kollektivtrafik förut. Berätta om ditt äventyr. Tja, jag hoppade på en fullsatt buss under rusningstid och det var ganska ett äventyr att försöka hitta en plats. Jag kan föreställa mig. Under rusningstid kan bussar bli riktigt trånga, och att hitta en plats kan vara en utmaning. Verkligen. Det slutade med att jag stod under större delen av resan, men det gav mig en chans att observera min omgivning. Det är en fördel med kollektivtrafiken. Du får se staden och dess folk på nära håll. Absolut. Jag märkte människor från olika samhällsskikt, var och en med sina egna unika berättelser. Kollektivtrafiken ger en inblick i mångfalden och livligheten i en stad. Det gör det. Jag hade också möjlighet att inleda en konversation med en medpassagerare. Det är jättebra. Kollektivtrafik kan vara en plats för oväntade interaktioner och skapa nya förbindelser. Ja, det var fascinerande att höra om deras erfarenheter och lära sig något nytt under resan. Kollektivtrafik kan vara en stor källa till lärande och utvidga våra horisonter. Definitivt. Dessutom är resor med kollektivtrafik ofta billigare än andra transportsätt. Det är en betydande fördel. Det gör det tillgängligt för ett bredare spektrum av människor. Absolut. Det bidrar till att minska trafikstockningar och bidrar till en mer hållbar miljö. Att använda kollektivtrafik är ett ansvarsfullt val som gynnar både individer och samhället. Jag håller med. Det är också en chans att koppla av och låta någon annan köra medan du njuter av resan. Det är sant. Du kan komma ikapp med läsning,
lyssna på musik eller helt enkelt ta en stund att varva ner. Det är en annan upplevelse jämfört med att köra bil, där du måste fokusera på vägen. Kollektivtrafiken erbjuder en känsla av frihet och låter dig fördjupa dig i omgivningen. Ja, och det är ett bra sätt att utforska staden utan besväret med att parkera eller fastna i trafiken. Absolut. Det är ett äventyr i sig, att navigera genom olika stadsdelar och landmärken. Att resa med kollektivtrafik kan vara en upplevelse. Jag uppmuntrar dig att prova. Tack! Din berättelse har inspirerat mig att utforska staden med kollektivtrafik. Det låter spännande. Jag är glad att höra det. Njut av dina kollektivtrafikäventyr och kom ihåg att omfamna resan. Lektion 6. Kulinariska skapelser. Hej Anna, jag har funderat på att prova ett nytt recept. Det skulle vara jättebra. Vilka ingredienser behöver vi? Hej John, jag hjälper gärna till. För en utsökt pastarätt behöver vi lite pasta, olivolja, vitlök, tomater, basilika och parmesanost. Låter läckert. Behöver vi någon specifik typ av pasta? Eller kommer någon sort att göra det? Alla sorter fungerar, men spaghetti eller penne är populära val för detta recept. Utmärkt. Vad sägs om tomaterna? Ska vi använda färska eller konserverade? Färska tomater skulle vara idealiska för en fräschare smak, men konserverade tomater kan också fungera om färska inte är tillgängliga. Bra att veta. Och vad sägs om basilika? Kan vi ersätta det med någon annan ört? Basilika ger en distinkt smak, men om du inte har det kan du prova att använda persilja eller oregano istället. Det är till hjälp. Hur mycket parmesanost ska vi använda? Och kan vi använda någon annan ost som ersättning? Du kan riva ungefär en halv kopp parmesanost för den smakliga smaken. Om du inte har parmesan kan du använda pecorino eller romano-ost som alternativ. Perfekt. Vad är vår matlagningsmetod? Finns det några specifika steg vi behöver följa? Koka först pastan enligt förpackningsinstruktionerna. Medan pastan kokar, värm olivolja i en kastrull och stek finhackad vitlök tills den är gyllene. Tillsätt sedan hackade tomater och koka tills de mjuknar. Kasta slutligen den kokta pastan med tomatblandningen. Strö över basilika och riven parmesanost. Det låter relativt enkelt. Jag är glad att prova. Finns det något annat vi bör tänka på? Ja, kom ihåg att krydda med salt och peppar efter din smak. Du kan också lägga till en nypa rödpepparflingor om du gillar lite värme. Förstod det. Tack för att du guidade mig genom receptet. Jag uppskattar din hjälp. Lektion 7. Förhandla om betalningsvillkor. Hej Anna, kan vi diskutera betalningsvillkoren för vårt projekt? Hej John. Säker. Vad är dina tankar om betalningsvillkoren? Jag funderade på att dela upp det i delbetalningar.
På så sätt kan vi hantera vårt kassaflöde bättre. Vad tycker du? Det låter rimligt. Hur många avbetalningar föreslår du? Och inom vilken tidsram? Jag tänkte dela upp det i 3 lika stora delbetalningar. Betalas varje månad från och med projektets startdatum. Fungerar det för dig? 3 delbetalningar fördelade över 3 månader bör vara hanterbara. Jag skulle dock föredra om vi kunde förhandla om en kortare tidsram, till exempel 2 månader. Vad tycker du? Jag förstår din preferens för en kortare tidsram. Låt oss kompromissa och komma överens om 2 delbetalningar. Med den första betalningen som ska betalas vid projektets början och den andra betalningen en månad senare. Skulle det vara acceptabelt? Det låter rättvist för mig. Så länge det totala beloppet är uppdelat i 2 omgångar är jag med på ditt förslag. Jättebra. Låt oss nu diskutera betalningsmetoderna. Hur vill du ta emot betalningarna? Jag föredrar banköverföringar eftersom de är bekväma och säkra. Kan vi skapa en direkt banköverföring för betalningarna? Absolut. Banköverföringar fungerar bra för mig också. Vi kan utbyta våra bankkontouppgifter och säkerställa en smidig transaktionsprocess. Det fungerar för mig. Låt oss utbyta vår bankkontoinformation säkert. Vi kan också inkludera en klausul i avtalet för att skydda båda parters finansiella information. Det är ett förnuftigt förslag. Vi bör prioritera datasäkerhet och inkludera en sekretessklausul i kontraktet. Jag ska se till att inkludera det. Tack för att du tar hänsyn till sekretessaspekten. Det är viktigt att skydda vår personliga och ekonomiska information. Jag håller helt med. Vi vill säkerställa en professionell och säker arbetsrelation. Jag utarbetar kontraktet med de överenskomna betalningsvillkoren och sekretessklausulen. Tack för att du tog ledningen med att förbereda kontraktet. När du är klar, vänligen dela det med mig så att jag kan granska det innan jag signerar. Kommer att göra. Jag skickar kontraktet för din granskning inom de närmaste dagarna. Om du har några ytterligare förslag eller funderingar, snälla låt mig veta. Jag uppskattar din snabba handling. Jag kommer att granska kontraktet noggrant och återkomma till dig med eventuella förslag eller förtydliganden. Tack. Jag värdesätter din input och ser fram emot att slutföra betalningsvillkoren och gå vidare med projektet. Likaså. Jag uppskattar ditt samarbete och professionalism. Låt oss arbeta tillsammans för att säkerställa ett framgångsrikt samarbete. Absolut. Låt oss göra detta till ett fruktbart partnerskap. Jag kommer snart att vara i kontakt med kontraktet. Ha en bra dag. Lektion 8. Utforska Pinneviv nationalpark. Hej Anna. Har du hört talas om Pinneviv nationalpark? Det är bara 2 timmars bilresa härifrån. Hej John. Nej, jag har inte hört talas om det. Vad gör Pinneviv nationalpark speciell? Väl, det finns en som heter Pinneviv nationalpark känd för sin fantastiska naturliga skönhet. Det är en utmärkt plats för vandring, camping och djurliv. Det låter fantastiskt. Jag älskar att utforska naturen. Vilken typ av vilda djur kan vi förvänta oss att se där? Pinneviv nationalpark är hem för olika djurarter som rådjur,
rävar och till och med några sällsynta fågelarter. Det är ett paradis för naturentusiaster. Jag är glad att se så olika vilda djur på nära håll. Finns det några guidade turer eller stigar tillgängliga i parken? Ja, det finns guidade turer och väl markerade leder i parken. De erbjuder informativa upplevelser och ser till att vi inte missar parkens höjdpunkter. Det är fantastiskt. Jag föredrar att ha en guide som kan ge insikter om parkens flora och fauna. Är turerna tillgängliga varje dag? Guidningarna är tillgängliga dagligen, men det är en bra idé att kontrollera deras schema och boka i förväg för att säkra en plats. Jag ska se till att planera i förväg och boka en guidad tur. Finns det några specifika sevärdheter eller synpunkter som vi inte bör missa? Absolut. En av attraktionerna som du måste besöka är ett hisnande vattenfall som heter Cascade Falls. Det är en perfekt plats för fotografering och avkoppling. Ett vattenfall låter otroligt. Jag kan tänka mig att ta några fantastiska bilder där. Är det lätt att nå från huvudspåren? Ja, Cascade Falls är lättillgängligt från huvudspåren, så vi behöver inte gå utanför allfartsvägen för att njuta av dess skönhet. Det är bekvämt. Jag ser fram emot att besöka Cascade Falls och fånga dess skönhet genom min kameralins. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse. Dessutom finns det en lugn sjö som heter Pinneviv Lake där vi kan njuta av båtliv och fiske. Jag älskar att vara nära vattnet. Båtliv och fiske låter som ett bra sätt att koppla av och fördjupa oss i parkens lugn. Absolut. Pinneviv Lake erbjuder en lugn och pittoresk miljö för dessa aktiviteter. Det är en perfekt plats att varva ner och få kontakt med naturen. Jag kan inte vänta med att utforska Pinneviv National Park nu. Det verkar som en dold pärla bara en kort bilresa bort. Tack för att du delar detta med mig. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde presentera dig för Pinneviv National Park. Det är en plats som verkligen visar naturens underverk. Jag uppskattar din rekommendation. Låt oss planera en resa snart och fördjupa oss i skönheten i Pinneviv National Park. Definitivt. Låt oss få det att hända och skapa oförglömliga minnen mitt i naturens prakt. Jag är upphetsad. Naturen har så mycket att erbjuda och jag är tacksam för att vi har möjlighet att utforska och uppskatta det. Låt oss börja planera vår resa. Håller med. Låt oss börja planera och göra oss redo för en äventyrsfylld resa i Pinneviv National Park. Lektion 9. Planera för en utomhusresa. Hej Anna, jag gör mig redo för vår utomhusresa. Jag har packat tältet, sovsäckar och insektsmedel. Jag tar med dem också. Något annat vi bör överväga. Hej John, låter som om du är väl förberedd. Glöm inte att ta med ett första hjälpen-kit. Det är viktigt att ha grundläggande medicinska förnödenheter vid nödsituationer. Det är en bra poäng. Säkerhet bör alltid vara en prioritet. Jag kommer att se till att inkludera ett första hjälpen-kit med bandage, antiseptiska medel och andra nödvändiga föremål. Jättebra. Dessutom, låt oss inte glömma att packa tillräckligt med mat och vatten för vår resa. Det är viktigt att hålla sig hydratiserad och energisk under utomhusaktiviteter.
Absolut. Jag tar med ett bärbart vattenfilter och några energibarer. På så sätt kan vi ha rent dricksvatten och ett snabbt mellanmål när det behövs. Perfekt. Det är viktigt att hålla sig hydratiserad och närad, särskilt under fysiska aktiviteter. Vi bör också överväga eventuella kostbegränsningar eller preferenser. Du har rätt. Det är viktigt att tillgodose allas kostbehov. Jag kommer att dubbelkolla med alla för att se till att vi har lämpliga matalternativ. Det är omtänksamt av dig. Det är viktigt att prioritera allas välbefinnande och se till att alla känner sig bekväma och inkluderade. Definitivt. Förutom det väsentliga bör vi också ta med några underhållningsalternativ som brädspel eller en kortlek för stillestånd. Det är en bra idé. Det är alltid kul att ha några underhållningsalternativ för avkoppling och bindande stunder under resan. Absolut. Det är viktigt att inte bara njuta av utomhusaktiviteterna utan också sällskapet med våra medresenärer. Jag håller helt med. En lyckad resa handlar inte bara om destinationen utan också de minnen vi skapar med människorna vi är med. Kunde inte hålla med mer. Jag ser fram emot att skapa oförglömliga minnen och stärka vårt band under denna resa. Jag också. Utomhusäventyr har ett sätt att föra människor närmare och skapa varaktiga kontakter. Det kommer att bli en fantastisk upplevelse. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss utnyttja denna möjlighet och omfamna naturens skönhet tillsammans. Absolut. Låt oss ge oss ut på detta äventyr med entusiasm och ett öppet sinne. Jag är glad att utforska och upptäcka nya saker. Likaså. Låt oss göra denna resa minnesvärd, fylld med skratt, utforskning och en känsla av kamratskap. Jag kunde inte ha sagt det bättre. Låt oss gå ut och skapa några otroliga minnen. Jag kan inte vänta med att börja den här resan. Förväntan byggs upp. Gör dig redo för en oförglömlig upplevelse. Låt oss få det att hända. Lektion 10. Mysig stuga retreat. Hej Anna, jag har funderat på vår nästa resa. Vad sägs om en mysig stuga i bergen? Hej John. Det låter spännande. Jag älskar tanken på att fly till en lugn stuga omgiven av natur. Vad är din vision för denna retreat? Jag föreställer mig en charmig stuga inbäddat bland höga träd, med en mysig öppen spis och en pittoresk utsikt över bergen. Det låter helt förtjusande. En stugtillflyktsort skulle ge det perfekta tillfället att varva ner och återansluta med naturen. Exakt. Det är en chans att fly stadens liv och rörelse och omfamna lugnet och skönheten i bergen. Jag kunde inte hålla med mer. Det är viktigt att ta pauser från våra livliga liv och hitta tröst i naturens omfamning. Absolut. Naturen har ett sätt att förringra våra andar och ge en känsla av fred och klarhet i våra sinnen. Jag håller helt med. Så, har du någon specifik plats i åtanke för denna stugretreat? Jag har hört talas om en lugn bergstad som heter Whispering-Pines. Det är känt för sin hisnande utsikt och mysiga stuguthyrning.
Whispering-Pines låter som den perfekta platsen för vår reträtt. Jag kan redan tänka mig att vakna upp till naturens lugnande ljud. Det var precis vad jag hade i åtanke. Vi kan vandra under dagen och mysa upp vid den öppna spisen på kvällarna. Räkna med mig. Att utforska stigarna och fördjupa oss i omgivningens skönhet låter som ett underbart äventyr. Jag är glad att du är upphetsad. Vi kan också njuta av lite stjärnskådning på natten. Bort från stadens ljus kommer himlen att vara en fascinerande syn. Jag älskar stjärnskådning. Det är ett utmärkt sätt att uppskatta universums storhet och känna en känsla av vördnad och förundran. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är en ödmjuk upplevelse att bevittna natthimlens skönhet och inse vår plats i universum. Absolut. Det påminner oss om hur sammankopplade vi är med den naturliga världen och de underverk som ligger bortom. Verkligen. Och under dagen kan vi utforska staden, besöka lokala butiker och njuta av läckra måltider på mysiga restauranger. Det låter som en perfekt blandning av äventyr och avkoppling. Att utforska staden ger oss en smak av den lokala kulturen och köket. Absolut. Det är alltid fascinerande att fördjupa sig i nya upplevelser och lära sig om olika traditioner. Jag kunde inte hålla mig mer. Att resa gör att vi kan bredda våra horisonter och få en djupare förståelse för världen omkring oss. Väl sagt. Jag tror att denna mysiga stugretreat kommer att ge oss det perfekta tillfället att göra just det. Jag kunde inte vara mer upphetsad. Låt oss planera denna reträtt och skapa vackra minnen mitt i lugnet i Whispering-Pines. Jag är glad att du är ombord. Denna reträtt kommer att bli en underbar flykt från vardagen. Låt oss få det att hända. Absolut. Låt oss göra denna reträtt till verklighet och ge oss ut på en oförglömlig resa av avkoppling, äventyr och självupptäckt. Jag kunde inte hålla mig mer. Gör dig redo för en otrolig upplevelse i omfamningen av naturens skönhet. Whispering-Pines, här kommer vi. Lektion 11. Växtvårdstips. Hej Anna, jag märkte att våra växter växer bra. Ja, se till att plantera om dem när de växer ur sina behållare. Hej John, du har rätt. Våra växter trivs. Omplantering är avgörande för att säkerställa deras fortsatta tillväxt och hälsa. Absolut. När ska vi börja plantera om dem? Har du några tips om hur du gör det ordentligt? Det är bäst att plantera om växter när de verkar rotbundna eller när den nuvarande krukan är för liten för deras tillväxt. När det gäller tips, här är vad vi kan göra. Det är till hjälp. Så, vad är det första steget i att plantera om våra växter? Först måste vi välja en ny kruka som är något större än den nuvarande. Det bör ha dräneringshål för att förhindra vattendrännning. Förstod det. Så, när vi har den nya potten, vad är nästa steg? Innan vi planterar om bör vi förbereda den nya potten genom att lägga till ett lager små stenar eller trasig keramik i botten. Detta hjälper till med dränering. Det är ett bra tips. Tillräcklig dränering är avgörande för att förhindra rotröta och säkerställa växtens allmänna hälsa. Absolut. Nu är det dags att ta bort växten från sin nuvarande kruka.
Knacka försiktigt på sidorna för att lossa jorden och lyft försiktigt ut den. Ska vi ta bort all gammal jord, eller kan vi lämna en del av den? Det är bäst att ta bort ungefär 1/3 av den gamla jorden för att göra plats för färsk krukväxtblandning. Detta hjälper till att fylla på näringsämnen och förbättrar dräneringen. Det är vettigt. Så vilken typ av krukblandning ska vi använda? Vi bör använda en väldränerande krukväxtblandning speciellt formulerad för den typ av växter vi har. Det ger de nödvändiga näringsämnena. Bra att veta. När vi har lagt till krukblandningen, behöver vi vattna växten direkt. Det är bäst att vattna växten efter omplantering. Detta hjälper till att sätta jorden och säkerställer god kontakt mellan rötterna och den nya blandningen. Det är viktigt. Hur ofta ska vi vattna de omplanterade växterna? Efter omplantering bör vi vattna växterna noggrant och sedan övervaka markfuktigheten. Vattna när den översta tum av jorden känns torr. Jag ska hålla ett öga på markfuktigheten. Finns det några andra vårdtips vi bör tänka på efter omplantering? Ja, det är viktigt att placera de omplanterade växterna på en lämplig plats med rätt mängd solljus för deras specifika behov. Så vi bör överväga varje växts ljuskrav och hitta lämpliga platser för dem att trivas. Exakt. Det är också en bra idé om att undvika att gödsla växterna omedelbart efter omplantering. Ge dem tid att anpassa sig först. Det är ett värdefullt tips. Tålamod är nyckeln när det gäller att låta växten bosätta sig i sitt nya hem. Absolut. Genom att följa dessa steg och ge ordentlig vård bör våra omplanterade växter fortsätta att blomstra och växa. Jag är tacksam för din vägledning. Våra växter kommer säkert att dra nytta av dessa vårdtips. Tack! Lektion 12. Matleverans online. Hej Anna! Jag hittade en bra restaurang online. Lägg beställningen nu, så får vi en utsökt måltid levererad direkt till vår tröskel. Hej John! Det låter fantastiskt. Jag kan inte vänta med att njuta av lite aptitretande mat. Vilka rätter fångade din uppmärksamhet? De har ett brett utbud av alternativ. Jag funderar på att beställa deras signaturpizza och några krispiga kycklingvingar. Vad tycker du om? Pizza och kycklingvingar låter perfekt. Jag längtar också efter lite vitlöksbröd och en uppfriskande sallad. Låt oss lägga till dem i beställningen också. Bra idé! En komplett måltid med alla våra favoriter. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Jag också. Låt oss nu välja storlekar och eventuella ytterligare pålägg eller såser som vi vill anpassa vår beställning. Absolut. Jag ska gå för en stor pizza med extra ost och pepperoni. Och för vingarna, låt oss ha en blandning av grill och buffelsås. Låter utsökt. För vitlöksbrödet, låt oss lägga till några örter och smält mozzarellaost. Och för salladen föredrar jag balsamisk dressning. Perfekta val. Vår beställning kommer att vara en härlig kombination av smaker. Låt oss nu gå vidare till kassan. Visst, jag anger vår adress för leverans och väljer betalningsmetod. De erbjuder kontant vid leverans och betalningsalternativ online.
Låt oss gå med onlinebetalningsalternativet för enkelhets skull. När vi har slutfört beställningen kan vi spåra dess framsteg och ivrigt vänta på dess ankomst. Det låter spännande. Det är alltid kul att spåra leveransen och förutse ögonblicket när maten kommer. Verkligen. Det ökar förväntan och gör hela upplevelsen ännu roligare. Jag kan inte vänta med att uppleva smakerna och aromerna i våra utvalda rätter. Det kommer att bli en fest för sinnena. Absolut. Och det bästa är att vi får njuta av detta kulinariska äventyr från bekvämligheten av vårt eget hem. Det är skönheten i matleverans online. Det ger restaurangupplevelsen till vår tröskel, vilket gör det bekvämt och roligt. Jag kunde inte hålla med mer. Det är ett underbart sätt att behandla oss själva och utforska olika kök utan att lämna huset. Jag är tacksam för bekvämligheten och variationen som matleverans online erbjuder. Det är en modern lyx som förbättrar våra matupplevelser. Jag känner på samma sätt. Nu, låt oss ivrigt vänta på att vår läckra måltid ska komma. Jag är säker på att det kommer att vara värt att vänta. Absolut. Jag kan redan föreställa mig de härliga dofterna som fyller vårt hem. Det kommer att bli en minnesvärd matupplevelse. Jag är upphetsad. Vårt online matleveransäventyr väntar. Låt oss njuta av varje bit och njuta av denna speciella godbit. Lektion 13. Schemalägg ett möte. Hej Anna, jag måste boka ett viktigt möte. Har du några förslag på hur du ska gå tillväga? Hej John. Visst, du är rätt på rätt spår. Det bästa sättet är att kontakta tjänsteleverantören direkt. De kan vägleda dig genom processen. Det är vettigt. Jag ska boka en tid imorgon då. Vad ska jag tänka på innan jag kontaktar dem? Innan du ringer, se till att du har all nödvändig information till hands, till exempel din tillgänglighet, önskat datum och eventuella specifika krav. Bra poäng. Att vara förberedd hjälper till att effektivisera schemaläggningsprocessen för möten. Jag ska samla in alla detaljer i förväg. Utmärkt. När du ringer, var artig och kommunicera tydligt dina behov. De kommer att uppskatta din tydlighet. Jag kommer att ha det i åtanke. Artighet och tydlig kommunikation är viktigt i alla professionella interaktioner. Absolut. Nu, när du pratar med dem, fråga om deras tillgänglighet och se om de kan rymma ditt önskade datum. Det är ett avgörande steg. Att hitta ett ömsesidigt bekvämt datum är viktigt för att säkerställa att mötet fungerar för båda parter. Exakt. Om ditt önskade datum inte är tillgängligt, var öppen för att utforska alternativ som fungerar för dig och tjänsteleverantören. Flexibilitet är nyckeln i sådana situationer. Jag kommer att hålla ett öppet sinne och utforska andra tillgängliga datum om det behövs. Bra tankesätt. När du har kommit överens om ett datum och tid, bekräfta detaljerna, till exempel platsen, varaktighet och alla nödvändiga förberedelser. Att bekräfta detaljerna är viktigt för att undvika felkommunikation eller förvirring. Jag ser till att allt är klart innan mötet slutförs. Det är ett klokt tillvägagångssätt.
Dubbelkontroll av detaljerna säkerställer en smidig upplevelse för båda inblandade parter. Absolut. Nu, innan du avslutar samtalet, uttrycka din tacksamhet för deras hjälp och bekräfta eventuella ytterligare steg eller dokumentation som krävs. Att uttrycka tacksamhet och erkänna deras hjälp är en artig gest. Det lämnar ett positivt intryck och hjälper till att bygga en bra rapport. Jag kunde inte hålla med mer. Tacksamhet går långt för att främja positiva relationer med tjänsteleverantörer. Verkligen. Med dessa tips i åtanke är jag säker på att du kommer att schemalägga ditt möte smidigt och effektivt. Tack för din vägledning. Ditt råd har varit ovärderligt. Jag kommer att omsätta det i praktiken när jag bokar mötet imorgon. Lektion 14. Produktivitetstips. Hej Anna. Jag har känt mig lite överväldigad av jobbet nyligen. Har du några förslag på hur du kan öka produktiviteten? Hej John. Att ta korta pauser kan faktiskt förbättra produktiviteten. Har du funderat på att införliva en 5 minuters paus i din rutin? Det är en intressant idé. Jag har alltid varit tveksam till att ta pauser, men jag kanske ger det en chans. Hur kan det hjälpa? Väl, korta pauser kan hjälpa till att rensa ditt sinne och ladda din energi. De förhindrar utbrändhet och förbättrar fokus när du återvänder till jobbet. Jag ser nyttan nu. Det låter som ett enkelt men effektivt sätt att upprätthålla produktiviteten under hela dagen. Absolut. Det handlar om att hitta en balans mellan arbete och vila. Korta pauser kan hjälpa dig att upprätthålla dina produktivitetsnivåer. Det är vettigt. Så, under dessa korta pauser, vilka aktiviteter rekommenderar du för att få ut det mesta av dem? Det finns olika aktiviteter du kan prova. Du kan sträcka dig, ta en snabb promenad, göra andningsövningar eller till och med lyssna på lite musik. Det är bra förslag. Att engagera sig i fysisk rörelse eller avslappningstekniker kan hjälpa till att uppdatera både kropp och själ. Exakt. Experimentera med olika aktiviteter och hitta vad som fungerar bäst för dig under de korta pauserna. Jag kommer säkert att ge det ett försök. Att införliva korta pauser i min arbetsrutin verkar vara en enkel men effektiv strategi. Det är andan. Kom ihåg att produktivitet inte bara handlar om att arbeta nonstop utan också om att ta hand om dig själv. Jag håller med. Det är viktigt att prioritera egenvård och välbefinnande vid sidan av vårt professionella ansvar. Absolut. Genom att ta korta pauser kommer du sannolikt att hitta dig mer fokuserad, energisk och produktiv totalt sett. Jag kan se de potentiella fördelarna. Jag börjar implementera dessa korta pauser i min dagliga arbetsrutin från och med nu. Det är fantastiskt. Kom ihåg att konsistens är nyckeln. Gör det till en vana och du kommer att skörda belöningarna på lång sikt. Tack för att du delar med dig av detta värdefulla produktivitetstips. Jag uppskattar dina råd och vägledning. Lektion 15. Välja en färg. Hej Anna. Jag planerar att köpa en ny skjorta, antingen en t-shirt eller en pikétröja. Vilken färg föredrar du? Några specifika rekommendationer? Hej John. Tja, när det gäller skjortor beror det på din personliga stil och tillfället.
Vilka färger gillar du vanligtvis att ha på dig? Jag är öppen för att prova något annat. Jag brukar välja neutrala färger som svart eller vitt, men jag är villig att utforska nya alternativ. Det är jättebra. Vad sägs om att överväga en nyans av blått? Den är mångsidig och kan vara både avslappnad och klädd, beroende på skuggan. Blått låter intressant. Vilka nyanser av blått föreslår du? Ljusblå, marinblå eller något däremellan? Ljusblått kan ge ett friskt och avslappnat utseende, medan marinblått är mer formellt och sofistikerat. Det beror på vilken atmosfär du vill uppnå. Jag förstår. Ljusblå för en avslappnad look och marinblå för ett mer formellt tillfälle. Jag kommer att ha det i åtanke när jag fattar mitt beslut. Det låter som en plan. En annan färg att tänka på är en djupgrön. Det är lite okonventionellt men kan göra ett starkt modeuttalande. Djupt grönt låter unikt. Det är inte en färg jag har använt förut, men jag är villig att gå ut ur min komfortzon och prova. Det är andan. Att prova nya färger kan vara roligt och uppfriskande. Du kanske upptäcker en ny favorit som passar dig perfekt. Jag är glad att utforska nya möjligheter. Det är fantastiskt hur en enkel färgförändring kan förändra en stil och utseende. Absolut. Klädval kan ha en betydande inverkan på hur vi presenterar oss för världen. Färger spelar en avgörande roll i detta. Jag kunde inte hålla med mer. Jag uppskattar dina förslag och insikter. De har gett mig ett nytt perspektiv på att välja en skjortfärg. Du är välkommen. Det var mitt nöje att hjälpa till. Kom ihåg att det viktigaste är att bära en färg som gör att du känner dig säker och bekväm. Verkligen. Förtroende är nyckeln när det gäller modeval. Jag kommer att ha det i åtanke när jag fattar mitt slutliga beslut. Jag är övertygad om att du hittar den perfekta skjortan. Oavsett om det är en klassisk neutral eller en äventyrlig färg, bär den med stolthet. Tack för ert stöd. Jag ska gå ut och utforska olika skjortfärger nu. Vem vet, jag kanske upptäcker en helt ny stil. Lycka till! Njut av shoppingupplevelsen och ha kul att experimentera med olika färger. Önskar dig en snygg dag framöver. Tack. Jag uppskattar dina lyckönskningar. Här är att hitta den perfekta skjortan och omfamna nya modemöjligheter. Skål! Lektion 16. Fitnessrutin. Hej Anna. Ja, jag har faktiskt gått på gymmet ganska regelbundet. Har du några tips för att maximera fördelarna med mina träningspass? Hej John! Det är fantastiskt att höra. Ett viktigt tips är att se till att du integrerar styrketräningsövningar i din rutin. Styrketräning, va? Jag har mest fokuserat på konditionsträning hittills. Vilka är fördelarna med att lägga till styrketräning? Styrketräning hjälper till att bygga muskelmassa, vilket i sin tur ökar din ämnesomsättning och hjälper dig att förbränna kalorier även när du inte tränar. Ja, jag förstår. Så det kan hjälpa till med viktminskning och förbättra den totala kroppssammansättningen. Det låter som en bra anledning att börja integrera det. Absolut.
Det hjälper också till att förbättra bentäthet, ledstabilitet och övergripande funktionell styrka för vardagliga aktiviteter. Det är fantastiskt. Jag vill definitivt förbättra min övergripande kondition och vara starkare i mitt dagliga liv. Vilken typ av styrketräningsövningar rekommenderar du? Det finns många alternativ. Du kan prova övningar som knäböj, lunges, armhävningar och plankor för att rikta in dig på olika muskelgrupper. Dessa övningar låter utmanande men effektiva. Jag ska ge dem ett försök och gradvis öka intensiteten när jag går framåt. Det är andan. Det är viktigt att börja med rätt form och gradvis öka vikten eller svårighetsgraden för att undvika skador. Jag kommer att ha det i åtanke. Säkerhet är alltid en prioritet. Finns det några specifika rekommendationer för antalet uppsättningar och repetitioner? Det beror på din fitnessnivå och mål. Generellt är det ett bra ställe att börja med 2 till 3 uppsättningar med 8 till 12 repetitioner. Förstod det. Jag börjar med dessa siffror och justerar efter behov. Konsistens verkar vara nyckeln när det gäller fitness. Absolut. Konsistens och progressiv överbelastning är avgörande för att se resultat och förbättra din styrka över tid. Jag ska se till att vara konsekvent och utmana mig själv. Det är motiverande att veta att jag kan göra framsteg med engagemang och ansträngning. Det är rätt tankesätt. Kom ihåg att lyssna på din kropp, vila när det behövs och bränsle dig själv med näringsrik mat för optimal återhämtning. Jag kommer att ha alla dessa faktorer i åtanke. Tack för din vägledning och uppmuntran. Det inspirerar mig att ta min fitnessresa till nästa nivå. Du är välkommen. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att fitness är en personlig resa och det handlar om framsteg, inte perfektion. Kloka ord. Tack än en gång. Här är vi på väg mot en stark och hälsosam framtid. Skål! Lektion 17. Kardioval. Hej Anna, jag vill ha något för cardio. Några förslag på övningar som kan få upp min puls. Hej John. Det finns gott om alternativ för konditionsträning. Har du funderat på att springa eller jogga? Löpning eller jogging låter bra. Jag har hört att det är ett effektivt sätt att förbättra kardiovaskulär kondition. Några tips för nybörjare. Absolut. Börja med en bekväm takt och öka gradvis varaktigheten och intensiteten på dina löpningar när din kondition förbättras. Det är vettigt. Jag börjar långsamt och bygger upp min uthållighet med tiden. Finns det några andra konditionsträningar jag bör överväga? Definitivt. Cykling är ett annat utmärkt alternativ. Du kan cykla utomhus eller använda en stationär cykel på gymmet. Cykling låter intressant. Det är en övning med låg effekt, eller hur? Det kan vara ett bra alternativ för mina leder. Ja, cykling är skonsam mot lederna samtidigt som den ger en bra konditionsträning. Dessutom får du njuta av landskapet om du cyklar utomhus. Det är en bonus. Att kombinera träning med utomhus låter som ett fantastiskt sätt att hålla sig motiverad. Några andra förslag? Vad sägs om att prova hopprep?
Det är enkelt, prisvärt och kan göras vad som helst. Dessutom är det en helkroppsträning som förbättrar koordinationen. Hopprep låter kul. Jag brukade göra det som barn. Jag ska ge det ett försök igen. Det är fantastiskt hur barndomsaktiviteter fortfarande kan vara fördelaktiga för fitness. Absolut. Ibland kan de enklaste övningarna ha störst inverkan. Ett annat alternativ är simning, vilket är en helkroppsträning med minimal ledstress. Simning låter uppfriskande. Det är ett bra sätt att svalka sig medan du tränar hela kroppen. Jag kommer att överväga att lägga till det i min cardiorutin. Det är en bra idé. Att blanda ihop dina konditionsträningar kan hålla dina träningspass intressanta och utmana olika muskelgrupper. Variation låter tilltalande. Jag uppskattar alla dessa förslag. Det är inspirerande att veta att det finns så många alternativ för konditionsträning. Du är välkommen. Kom ihåg att välja aktiviteter som du tycker om, eftersom det gör det lättare att hålla sig konsekvent och motiverad på lång sikt. Kloka råd. Njutning är nyckeln när det gäller att hålla sig till en träningsrutin. Här är för att hitta den perfekta konditionsträningen och bli friskare. Lektion 18. Reseaktiviteter. Hej Anna, jag planerar en resa. Jag är nyfiken. Vilken typ av aktiviteter är du intresserad av för din egen semester? Hej John. Jag tycker om en blandning av äventyr och avkoppling. Vandring och utforskning av naturstigar är alltid högst upp på min lista. Vandring låter spännande. Det är ett utmärkt sätt att få kontakt med naturen och njuta av hisnande vyer. Några specifika vandringsdestinationer du rekommenderar? Absolut. Om du gillar natursköna landskap föreslår jag att du besöker nationalparker som Yosemite eller Zion. De erbjuder otroliga vandringsmöjligheter. Låter som fantastiska platser. Jag kommer definitivt att titta på dem. Vilka andra äventyrsaktiviteter tycker du om? Jag är en älskare av vattensporter. Snorkling och kajakpaddling i kristallklart vatten är spännande upplevelser som gör att du kan upptäcka marint liv. Vattensporter låter fantastiskt. Att utforska undervattensvärlden och glida genom vågorna måste vara spännande. Några andra förslag? Om du är redo för en utmaning kan bergsklättring och ziplining ge en adrenalinkick. De är bra för att tänja på dina gränser och erövra rädslor. Bergsklättring och dragkedja låter äventyrligt. Jag beundrar modet som krävs för att engagera sig i dessa aktiviteter. Jag kommer att överväga att ge dem ett försök. Det är andan. Att gå utanför din komfortzon kan leda till otrolig personlig tillväxt och oförglömliga upplevelser. Jag håller med. Det är viktigt att omfamna nya äventyr och skapa varaktiga minnen. På en annan punkt, hur är det med avslappningsaktiviteter? När det gäller avkoppling tycker jag om yoga och meditation. De hjälper mig att varva ner, minska stress och hitta inre lugn. Yoga och meditation låter som perfekta aktiviteter för att hitta lugn. Jag kan se hur de skulle komplettera de mer aktiva äventyren. Absolut. Att balansera spänning med avkoppling är nyckeln till en väl avrundad semester. Finns det några specifika avslappningsaktiviteter du föredrar?
Jag tycker att det är otroligt lugnande att läsa en bra bok vid stranden eller ta långa promenader i naturen. De tillåter mig att ladda och reflektera. Det är underbara sätt att varva ner. Att ansluta till litteratur och fördjupa dig i naturen kan vara så förringrande för sinnet och själen. Jag kunde inte hålla mig mer. Det är fantastiskt hur enkla aktiviteter kan ge så mycket glädje och fred. Tack för att du delar dina preferenser. Du är välkommen. Det är alltid intressant att lära sig om olika semesteraktiviteter. Jag hoppas att din resa är fylld med äventyr, avkoppling och minnesvärda stunder. Tack. Jag uppskattar dina lyckönskningar. Här är att planera oförglömliga semestrar och omfamna alla underbara aktiviteter världen har att erbjuda.